Ska vi baxa oss hem för den största nyheten här hemma? Och då handlar det förstås om prinsessan Sofia och prins Carl Philips första barn som kom igår kväll. Vi har fått ett litet barn idag som nedkom 18:28. Och den vägde 3595 gram, nästan 3,6 kilo, och var 49 centimeter lång. Så. Grattis. Ja. Tack. Och det blev? Och det blev en liten kille. En son. Ja, det blev det. Det blev en liten pojke. Ebba Klerberg von Sydow, Claes Johan Larsson och Elisabeth Taras Wahlberg. Välkomna hit, som ni har väntat på denna dag. God morgon. Ja. Jag blev rätt förvånad. Jag tänkte, whoop. Ja, men det är alltså, ju inte varje dag heller. Nej, det är precis det. Kul faktiskt. Vad menar du med whoop? Förvånad? Nej, jag whoop, så lät det nog. Nej, det har jag haft 9 månader på sig att förbereda oss. Det faktiskt en damen där som kom ut och sa att det var en ovanligt snabb förlossning för en förstföderska. Mm. Ja, men så låter det inte. Hur låter det då? Ja. Vi kanske inte ska gå in på det, men där är också... Man har poetiska ord, ja. Ja, men jag måste ställa en fråga som jag tänkte på väldigt mycket igår kväll, så länge jag orkade hålla mig vaken i alla fall. Och det var det här med att prins Carl Philip faktiskt inte berättade vad det var för kön. Mm. Tror ni att det var medvetet att han liksom... inte ville sätta ett kön på barnet direkt. Nej, men det var ja, men det är så, vi pratade om det ganska mycket i liven igår kväll, att det var ju en dramaturgi som han väldigt noggrant la upp. Alltså, väldigt skickligt. Och det känns väl lite modernt också att det i första rummet är ett friskt barn. Mm. Ja. Men då får jag prata om just det momentet när han i det här fallet kommer ut där och vi har ju fått barn några, alltså man är ju inte som skarpast och smartast då, utan man är ju ganska omtumlad i det här läget. Mm. Hur mycket går man igenom det som ska sägas där? Hur mycket är förberett i ett sånt läge? Ja, titta på presschefen. Ingen aning, för på min tid, vilket nu är några år sedan, då var ju inte kungligheterna själv närvarande överhuvudtaget i den här presskonferensen, utan det var ju... läkare, något tillfälle var det min uppgift. Det här är ju nytt. Det är ju någonting som prins Daniel har infört, att han själv talar om. Så jag vet faktiskt inte hur mycket de har förberett det där. Men det verkade ju, det där upplägget kom han nog inte på i stunden. Och han hade ju haft några timmar på sig trots allt. Mm. Men det kändes ju väldigt modernt att primärt prata om ett barn och inte om ett kön. Verkligen. Ja. Tredje prinsen på raken var det också. Ja, ja det var det. Nicolas och, Oscar och nu denna. Nu är killarna över. Ja, men precis. Ja, det var väl första gången på länge. men alltså, den här, får jag fråga en annan grej som är helt irrelevant naturligtvis. Men jag blir ändå nyfiken. Varför ska de hålla på och måtta det här barnet? För att det är fotograferna som tigger om det. Ja. Det började ju så att fotograferna sa med prins Daniel då första gången att... Kan du visa? Berätta, ja, precis. Kan du inte visa? Precis. Det är en bra bild. Så att bild, fick en bra bild. Mm. Fast är det? Det pratar ju mellan... Det var rätt roligt när vi satt i sminket. Tänk om han har kommit ut så här. Hur lång är han? Ja, men... så här eller lång tänker vi så här, ja, inte så stor. Alltså, det är en sån konstig grej. Jag har aldrig varit med om. Ja, men är inte det hela en väldigt konstig grej någonstans? Det är bara en konstig sak i allt detta konstiga. Så varför inte bara... Ja, i för sig. Eller hur? Men när han står där, nybliven pappa, ska stå där inför alla fotografer. För det är en väldigt speciell situation. Liksom. Ja. Men jag tror att förlåt. Nej, hur kändes han då? När ni tittar på bilden och lyssnar? Han kändes väldigt genuin. Och det var just detta jag tror att många är lite grann ute efter. Alltså att, jag tror att många som tittar på det här, oavsett vad man har för uppfattning kring statsskick och annat, att man tycker om att identifiera sig med andra personers lycka. Det finns ju något som heter pacing inom psykologin. Och det handlar om att vi tycker om att spegla oss i varandras uttryck eller i det som sägs. Och jag tror att hans uttryck och hans spontanitet, att han är för en del i det här fallet en helt vanlig kille, gör att många känner en väldigt stark sympati med det som har hänt. Och sen också äntligen något glatt och trevligt att samlas kring och i nyhetsflödet bland allt det förfärliga som liksom har varit de senaste
året. Gladast av alla är nog Miljöpartiet och Stefan Löfven. Ja, vi pratade om det i morse. De tycker nog att den här prinsen kom precis i rätt antal. Nej, de tycker nog att han kunde komma en dag tidigare. Men det... Ja, i och för sig, det har du rätt. Men du, det här med tiden är också intressant. Därför att jag läste någonstans i någon tidning att det var... Vad var det? En mycket disciplinerad förlossning för att bebisen kom i god tid innan kungens 70-årsdag. Jag måste säga att det tänkte jag på. Men du, det är ju då vi har värsta maxade nyhetsmorgonsändningen. Det blir värsta festen här i studion. Och då det har ni inte tid med att tanke. Måtte det liksom inte förstöra för detta. Nej, det härliga. Och kanske då att Carl Philip och Sofia, vem vet, de kanske hinner komma dit. Jo, men så kan det ju vara. Och jag menar, men det här med massmedia också, för var det ju ännu värre, men det finns ju massa historier som vi inte ska dra här om i Storbritannien, om hur man då påskyndade vissa skeenden i både födslar och i avlidanden för att man inte skulle dö eller födas i fel tidning. Det var viktigt att man fick annonsera i The Times. Var har du hört det? Det låter som en bra skrämma. Ja, vi frågasätter inte källan på detta. Vi bara tar till oss historien. Det är en ganska rolig historia. Den kan vi ta någon gång när vi har mer tid. Ja, vad betyder det för kungahuset? För kungahuset betyder det ytterligare en länk i tronföljden. För kungafamiljen är det ju ytterligare ett barn i en stor barnaskara nu. Mm. När kungaparet fick sina barn så var de ju 5 personer väldigt länge. Nu är de, vad är de, 14? Ja, men och precis 13. Så ser det också en stor skillnad i att, alltså, jag tänker på bara... Ja, men i min generation, när jag växte upp, så var det ju de 3 i kungafamiljen, de 3 barnen som var prinsar och prinsesser. Nu har vi ju ett gäng familjer här med massor med prinsar och prinsesser, och fler kan det bli. Så vi såg precis successionsordningen bara, var den nya prinsen hamnar. Mm. Priset. Mm. Ja, det är ju ett pris. Naturligtvis. First prize. Men vad betyder det för kungafamiljen ur en popularitetsaspekt? Både och. Jo, men för att du ser att man ökar, förlåt Elisabeth, kort kan jag bara säga nej. Det här får jag smuts för sen när vi kommer ut lite morgon, det är stenhård. Nej, men både royalisterna och republikanerna, om man tittar till medlemsantal i deras respektive föreningar, brukar vid sådana här tillfällen öka. Ah, kvarten sju fortsätter vi där och med annat. Och då är du första talare, Elisabeth. Tack för nu, trion. Vi ses om en liten stund.